Hej tid, så var det atter her ved Gjerstamal. Og verster det atter Daniel Adol Jakobsen, og sammen med meg Paul Ferre. Så jeg ferdig å spørre Paul Ferre hva det ligger av hans hjerte og idé. Ja, senast det at vi var sammen, Ja. da husker jeg meg om Daniel kapitel 2, ja. Og jeg hadde nevnt det vidt, Ja. og i samband med det som vi tatt framme ta, men vi kom sånn gang til da. Nei, akkurat. Og til vi framfyrer med søgjene, og sørste møte var en korona for det, det var en norddeple, høstkvalitet, altså, 18 år, da vi hadde tidlig opp. Og ta leser en med her, vi tjøk noen, Daniel, kapitel 2. Og da han kom til, og han taler om det, og da han kom til det til verset, 20. verset, Daniel 2, da det Daniel, han prøyser herren om, tog jeg at det som Nebukadnesar konkur yngste å få vita. Og vil de ha andamenare og gandakattlar og at det er kalderar, vil de ha tøyre at sia seg dreimen og tøya. Og de tar ikke konto til, og så får han selv at løyte etter at noen vursmannen, og ikke til Daniel og hans ravinen, at vi nå skulle der vi har tekner av døven. Så her vårt treitnere. Og ta det at Daniel sier vit i år vi hentan her. Arjok. Og han spurte han kvoi oi. Konkren hei. Lagt så her han døm og sammen. Ja, det var tog at det kom til ikke. Sia dreimen. Det var veldig fekner, altså toga dreimen. Men sian det var ikke mennesker gjør som kom til det. Ja. Nei. Og det så ikke kom til, ja, så var det. Øyelig strenge det om år, at huset ikke at Høymon skulle gjøres til en skatten dunka, altså. Ikke bare tøyre, men øyne. Det som tar åtte, altså, mennesker og det Daniel sier det så vidt i årene, vi Arjok, at kan du ikke låta mig komma framför kong. Så ska jag toja honom dreimen eller se honom dreimen. Och så stände bara till att Daniel får inför kongen. Och då stände vers 16. Nu får Daniel in och bär kongen geva sig toj att områda sig. Så han kunde toja kongen och dreimen. Og så gjennomfører Daniel høymater, og sier han Anja, Misael og Asarja, som hadde hette det jødske navnet, ja. Javinona. Hvordan vi visst, og alle i tøymene bia god himmelsens og miskom. Så han åpenberer i løndardom, hentet løndardom, og Daniel og Vimmen, han sa, ikke var å drippne skjermen ved hinnom, bursmennene og i Babel. Og ta vær løndardomeren åpenbæra av Daniel i sjøen om nattena, og Daniel lova i god til himmelsens. Og så sier han etter her, og det var det som vakte meg opp etter, med han sette møtene her, lustigheter som han om. Daniel tog til året og sier, lova han være navngods fra eve til eve, til i vursdamen og styrken har hånden til. Han omskifter tøyer og stunder, reker konger fra valten hon, og setter konger til valtet. Han gjever hinnom vois og vursdom, og hinnom vit og vit. At det var det som festet seg som er. At det var ikke bare til at Daniel var voiser, men han gav til visa vursdom. Han gav til visa vursdom, og til vita vit. Så han visste kvean och visdom och vita. Ja, och han måste komma nu hesa natt. Och i samband med dreimen som Nebukadnesar hei drømt. Og Herren visste själv inte vad Nebukadnesar hei drømt.
sjånen när han är så tog jag att det var ju från god till allt det kom. Akkurat, ja. Och då är det han lovar på så här han för att det här kunde inte vara uppenbara hinom, men Daniel var det uppenbara tog. Han fick vinna samma vid sig och vänta sig till god i bön. Och att det är så störst som Jobb säger. Det säger att Jobb är äldsta bok i Bibeln, ja. Ja. Och han säger i 80 att öttas Herran är vursdom. Och att skutsa till ytla är vid. Ja, nettopp. Ja. Alltså, till helt understandande tar vi också om det här. Och i det som jag har också om det, så får jag också om prätkaren tjej. Och jag tänkte bara läsa det här som ständer det här. Och i samband vi okkom, tar jag här en åpenbara näka fyra okkom, tog vid öja att han vursade om öttast han. Och djäver tar en vit som här ständer det. Mm. Så ständer det här i prätkaren och kapitel 6. Vanten, hvis man ikke teker det som fra gode. Og han grøyer fra i sånn imiske her. Og han sier om vursdagen vers 11 at han er lykka gauer som arvor. Ja, han setter hakre, tar en hakre vire som suttja sjålena. Då jeg være i vursdagens skokka er som å være i penikaskokka. Men kunnskapen hever til fram om ja, vursdagen helter av løyve, hånden av løyve, som øyer han. Ja. Altså, til løyve. Øtta sarran er vursdagen. Og skutsa til ytterlig vid. Til løyve sjokk. Akkurat, ja. Og så sier han nok andre øysene. Han sier om okkon at vi skulle ikke latas av være så vis. Då kunne vi vel til å komme til selv. Alltså att det är öliga motsättningar till det naturliga vitet och. Och det är att du ser här och i Daniel att det är så arg och för att vita från Daniel att han är nu åpenbärande. Ja, så får han infyra kongen. Och han säger tingen ju på en mata att han ska ha några ära för det som nu är hänt. Men tar han komma löjta till Daniel och vid mannen och tar skulle ju träpa samman vid hinon. Att Daniel säger så vitt i hörna vid han. Och nu tar han för inför kongen så särst det till att tar han så Daniel vänder sig till Arjok. Och han att han har pröjsa herran vers 40. Daniel får nu till Arjok som kongen är givet på om att dräpa vursmännen och i Babel. Han får og sier vi han, drep ikke, vursmenner og Babel. Løy meg innfyr kong, så skal jeg tøya konge dreim. Og Arjok får ta skundeslig innfyr kongen vid Daniel, og sier vi han, jeg har ved mittlen hinner herløyt og jota funnet med han, og kan tøya kongen og dreim. Altså, det her det er øyelig til ringt å få vekk og jokkere løyv. Daniel, han klarar det få. Och vursmän är vi. När vinner så. Vinner så, ja. Ja. Och det sagt då, alla tror lustförslo. Att det var tror jag för om det är en Abia, vintern i vapen mot Jerusalem och så framvägs. Detta var löjvisatan. Eller detta var förbindelse till löjvisatan. Nettopp, akkurat, ja. Till akkurat det här alltså tar dreja upp ur kälten och var han inte kälta och så var det ju tömt att det gjort. Nettopp. Men jag tror att kältan hon var här. Ja. Guds egna visdom och så. Ja. Och tar brukte tojorna här till det. Ja. Det är så finns utgång och det är några tankar som man själv och så var det inte några nytt, det är gammalt. Och i det har jag varit fysioterapeut i morgon halvgång nytt och så fortalte jag några syndromet här i samtal med han och han blev rätt i AHV var det ju sånt där som vi läser här. Ja.
att Anna är och i Nebukadneser satt vi stöjre. Alltså att han är nutcher och ja. Och i sen här som han då att det som angår lanten, ja. Var det sånt tjej så lant. Ja. Så till smavis rujtjan hever han. Och ta ständigt här att Nebukadneser kom i drömmar som löpte honom oräck vid sinne så han fick inte sova. Och så är det han sände på efter Spamon och andra bännaren och Grantakatlen och Kaldearen och vill de ha tøyra sia sig kvart han har ju drömt. Tar kom och så och stiger framför konst. Och jag har väl lyst eller har långt och när att hese män tar mått att få drömmen höra drömmen och tar kolt och tojan. Tar hött och lukar som en regel att en drömmer som var på handamatan han skulle utlägga sålös och en annan som var på en annan mat han skulle utläggas. Ongen har ju lika utläggning. Och visst det inte finko drömmen så hade det någon utläggning. Och det var bara utläggningen som tar konto. Så kan komma vi. Så här var öle avmarska, ha. Här var ingen uppenbarelse. Nej, akkurat det. Ja. Ingen uppenbarelse. Ja. Ja, just det konkret man har inte haft såna röntor vi såna andra männer någon då. Tojar någon att det inte alltid inte så läs som tar har sagt tar rock nästan vi att han ja och alla helst det var så känt att det här var så livande för drömmen har varit så livande för honom att han haft så här känslan av att här är något ordentligt att han för ja och det var det ja det var det ja alltså det då läser ända kapitlen som är länkor så ligger såna jag vartan för det att det vi gera ta rujtje som Nebukadneser sitter vi här i Babel och det vi gera ta rujtje som kommer 18 år att här rujtje det vi gera ta trea rujtje alltså det är en utläggning av vad för hänt upp som tojenar. Ja. Så har det ju snöna för att säga att det kom till att skriva åren det hände allt det här som är snäll. Det vill näck fram ja. Drömmen fick fram alltså. Tojen av drömmen va. Att det kom till svåra det måste vara skriva att han att så några grönliga händet då som ta säger en annan. Ja men det är näck bättre hänt. Ja. Och det var lykande grönligt som är det hänt. Ja, nettopp. Och så har det tänkt ofta i mun och löjve vakt mig uppa. Det tycker jag mer är öja sörst att huxa något upp självor. Alltså, det gamla så att öja sörst. Man var öja sör till näk. Det kom till näka slukt att uppvuxa. Näka. Som var verelöjt, ja. Du kunde minna att jag har näka som hej verelöjt. Men det som la för framman, det var inte människan givet. Och det passar som tar sött vi kanske. Att inte människor gör. Och det säger Daniel Lösne. Da han för framför kanske. Att det är bara god i himlen som kan. Och han kan säga mig det. Att det är helt en standard. Alltså att täcka in i tøyene som vi lever i nu. Va? Kvar hej räknar vi corona. Och man kan förklara i åren att nu får detta komma. Ja, det är väl inte att tro på. Och i Ötland tøy vi gång som vi är då. Vi gång vi är på det högsta. Vi tror det som mycket. Ja. Och så låta bromsa nästan fullkomliga. Ja. Och åter nu ta för det åter och i mina barna det är att jag var så upp. Det hände först för. Och det var akkurat för mig som var barnator. Till mamma skulle jag alltid mästlingar. Och ta var det att så måtte ungen komma närheten av henne som inte har mästlingar. Och så när vi fick mästlingar så kom vi till någon till det. Men inte pappa. Så han har ju mästlingar 1935 och det grinten var gott att han. Men vi mest svia när vi snär och det var akkurat en sån isolation som kom. Tai mästlingarna gink. Men mamma fick många mästlingar så.
Det var en rasta för något som åker inte komma. Och det kommer till tojen här och det som får hända, det känns så tryggt av er och i handtans och valtar öll. Akkurat. Ja. Det kan det inte vara bättre alltså. Och bara du läser det här Lydsinter att kalderarna svära av konchen och arameiskon kongre liv i alla läver. Si tjänaren tog in drömmen. Så skulle vi toja till han. Och så har du flera vers nere här som kongre säger vi kaladerarna. Hesi år, hetta år mot skal ikke vikast, så fram som til siamar ikke dreimen, og tøye han skulle tid være høgter sunter, og hustikkere gjørs til skattdunkar. Men så fram som til siamar dreimen, og tøye han skal jeg lete at de kan få rykargaver og miklan høyer, siamar til dreimen, og tøye han. Och så gånger det om att nere i Jöknes, första versen. Det samma. Och man får lära av att det är akkurat som i togen vi lever i. Det samma. Ja, får vi inte vita så kunde vi göra något. Vi må vita och ta granska allt och löjta efter ötlån. Och stanna råales rattarna. Det är som en bumerang, att hvis du kastar en bumerang och du att räka en annan och räka det själva. Ja. Skjønner du? Och vänder efter att det själv. Det räcker det. Och in och i hatta höjder gott sagt. Ja, det måste vi inte. Du har inte att göra vid att döma andra människor. Nej. Först inte. Och jag ofta undras över Paulus. Han skriver sådana krimpra och han kommer till det här. Han var akart för nek, va? Att han har kommit att känna herrarna. Men för mig har det inte att säga att vara dömd av tyck. Jag dömer själv helter. God är det han som dömer mig. Alltså det är en så latte och ge som löven och att liven och grund av liv om det går stämme du dömer Guds fall av Jesus Kristus. Ja. Och här var inte efter. Ta han var dömd och gav sig själv det han för Jakob. Allt var dömt som dömas skuld. Och grunden visste han att han döm. Ja. Och inte mötte han honom. Och han fick i åra höra Saul. Hvor søker du er mer? Det er. Hvor er du er? Ja, er det Jesus han som du søker det? Og her alt vi som trykker Jesus, det er akkurat trygt. Og Paulus fikk vite, og i første samtale vi har han Jesus. Det var øyne motsetning til det som han alle gjør i Damaskus. Han skulle jo løyte opp det tryggvandet og sette det i fengus. Ja, han var vidt til å drepe det i øyne. Ja. Ja, det minner meg om det som Jesus sier her i Johannes 5:24. Han sier her at sannelig sier tikkum, han som høyrer årmot og tror honom og sender meg, hever evet liv og kommer ikke til dom, men ferd i rom fra deia til liv. Det er altså, og hatt var det som Paulus kort seg under. Ja. Og hatt det her det som vi alle under som har sett dere allit av Jesus. Jeg kan lese en for at det så. Ja, det er alt en standard. Han sier, sannelig sier tikkum, han som høyrer årmot, og tror honom og sender meg, hever av et liv, og kommer ikke til dom, men fern i rom fra deg til liv. Akkurat det, så absolutt. Ja. Ja. Og at jeg minner meg av 1943, da var Tom Robert her i første ferie, og røste rundt, men jeg var tog i Klaksvøk. Da minnes det en kvinne som jeg kjente, kom til meg nå, om jeg ikke kunne løye seg fram,
Och hon blev så lagt fram att en annan kvinna kom så hon som sätter sig jag ska komma säger hon så för hon fram igen ja. Och men så att han har i möte ligger så skulle man samtala vid falskne så kom hända kvinnan att till mig och säger kom till och snacka vi henne. Och det var nettopp hatt vers här. Ja. Som hon har hört. Akkurat. Och som jag läst för henne och jeg var ikke hvordan ofte hun ber meg lese det om atter og øynefredsrett. Og jeg leser bare like ofte som hun ber meg om atter og om atter og om atter. Altså det er et underfullt vers, altså den som leser øynefredsrett. Sannelig, sier tikkum. Ja. Han som høyrer årmøyt, og tror honom og sender meg, hever evet liv, og kommer ikke til dom, men færen iver fra deia til liv. Varst du, jeg leser at det sørste, hun røpte av rassel. Men hun fengt ikke det fyrre. Hun var så redd for det sørste. Hun var ikke færen i rom, sier han. Men så knapplig, så glatt. Och det var året som öppnade henne. Det var anten som öppnade henne sinne till att det är en väldig kraft i åren och själva. En väldigt kraft. Alltså. Det var öjlig kraft i åren och sen jag kan läsa. Det tror jag att det är inte bön värre för det som man och helt ödlåntare kär. Inte bön, men god. Han var løsne. Og til det Daniel sier, drep ikke bushman. Da sier han ikke andre mener eller gattene. Daniel bruker omgang til det. Han sier, drep ikke bushman. Det sier han. Ja. Det er også noen kapitlen her vil ha mest til det. Ja. Året lærer seg Daniel. Og det moner da. Skjønner du? Ja. Det er altså... Här ständer ju om Daniel att han var upplärd i ödlån, visdom och kunskap på Appelsa. Och det var inte testpelet, alltså. Det kan släkt komma luknas vid det som man i det lärer och hackar skolan och så här. Det var faktiskt ren ockultismen, alltså. Ja. Andamennarøy och så här. Ja, nettopp, ja. Men han lät sig inte avskaut. Nej. Tui at som där sender en RSS man att det bo höver anti i Daniel. Och det var så som var landamal ja. Jag fattar det är en verkra. Överant. Ja. Det är som jag läser så som till döms haft uttalelse så tids det är så otroligt väl sagt. Och till själva Herren som letar för att skriva. Ja. Överant. Sånn det var. Og så sagt det for det, hva er det? Et vanligt år, hakker enn ikke annet. Ja, men kan være høver, da. Men langere enn en annen, hakker enn en annen. Men det er ikke akkurat det som ligger ugjesten her. Høver antan. Nei, slett ikke. Det er godt sant, ja. Det er godt sant, ja. Som bor i øyen. Og det er jo, faktisk, det høveskjadnen i evangeliet. Ja. Det er ta Jesus tåsar om rydgjegods. Ja. Til høver ante. Det ligger jo eisen i øysen her at det er en hagre makt. Ja. Et hagre herredømme. Ja. Og ta vi så tåsar om rydgjegods. Ja. Så er det jo meint vi valgt og velte. Ja. Og til å si at Daniel han skjalt i gamla sattmalan ju så lysande dömene om faktisk tøyna som i det langt, ja. Eller som i det. Og tatt så stendt om han at han høver ante, ja. Så det en sånn samme anten. Det er ikke en annan ante som bor i Daniel som så. Nei, nettopp. Ja. Og til å si at vi som lever i det, og trykk var Jesus, det har vi sagt om okkon eisene, at høver ante bor i okkon. Altså, det er en stærfestning
Så faktiskt det som man säger i versen som jag läser eisen är att han som høyr ormot och tror honom sände med hever evigt liv. Och det är inte spurningen om långt av liv, ja. Ikke bare gosser, ja. Men det er spurningen om hva det for et liv, va? Og vi er jo i tøyene, God er i avleggene, og tar vi så har finnet av et liv, så har vi faktisk finnet samband i midten avleggene og tøyene. Tøy at han jo kommet fra ferien, Jesus har finnet fra ferien, og har givet åkken antene, og det er etter av jeg livet. Og vi tøy så er det en så sannhet at man kommer ikke til dem, men er ferien i rom fra deg til livet. Faktisk er det kapitlet i Johannes 4, det er rettelig avhørt. Ja, helt annet standard. Ja. Jeg kommer også som at det er ikke annar ant. Ja. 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 Og til han anten, da må vi her. Annar ante bor jo i. Og ja. Hva skulle du si om dette? Altså, sier han Robran 8. Er god vi åkken. Hva kan ta over mot jo? Ja, ja. Han som ikke sparte sin øynbarn son, han gav han for åkken ødt. Og så sier han dette. Hvordan skal han kunne anna enn gjøre åkken alt vi hånd? Ja. Og jeg har alltid sett det så løs at du kan ikke ro med hæsen. Vet du noe vite, det er omøvelig, ja? Men han säger om vi föräldrar om bötnen jag fostret dig upp. Jag känner och i täckt och amen en karra. Fostret dig upp och i täckt och amen en karra. Täckt och amen en karra är något helt annat än vit. Nämna täckt. Och det blev ju uppmärksamma på att det var onkor alltså. Att allt det som var vid till att uppfostra mig, jag hade nämnt det av sista det. Att det är ett åtala människor. Ja, ja. Som var gående med, tog vi tatt och samma anta. Hinn öjning och samma anta bo i ötlån. Det var inte, min anta var öjning anta och han tog var en annan. Men samma anta. Samma anta, det är han som knyter och samman. Ja, det är han som knyter samman. Ja. Ja. Det är helt fantastiskt. Men jag har läst lite att det här ur Johannes kapitel 5. Så han säger långt här i nästa vers. Ja. Han säger sannoliga säger tyckon, han tog med kämmer och han är nu. Ja. Det är det själva vers. Så han säger vi är att han tog med kämmer han är nu ta och hinne dig skulle höra röd Guds sonar. Ja. Og de som høyre henne skulle liva. Ja, men hvordan kunne de høyre? Men han tar seg her, og han kommer ned, og lysen langer ned, sier han et annet, men han lykker vel travet det samme. Han sier underst ikke at han tog med kommer, ta i alle de som i grøven skulle høyre rødt hansere, og de skulle komme fram. Og her er han øyla konkret. Ja. Hit virkar øyla okonkret, altså for okkur vanlige mennesker, altså for de vanlige menneskelige sinne, ja. Ja. Altså han tog med kjemer, og han er nu, ta og hinne deg skulle høyre rødt Guds sonar, og de som høyre henne skulle liva. Ja. Og det vil så si at det er dette her året, som vi heile andan om. Ja. Og vi tar med mennesken til en anbånd som Gud brukar. Hette året som gonger ut, og ta og i det så räkar et menneske hjärsta. Ja. Så vaknar det. Og til her i Jesus tåsar om å høyre, og til er dømer og nek mennesker som knappt blir høyre. Og jeg har et dømer til meg nu, jeg skal fortelle det. Ja.
Vi var nere, hette vi i 2021, vi var nere i Fjerreist, og Louis og vi var ensmøtt, og han her dagen var jeg så fern under brusene. Og jeg stand under brusene, jeg vet ikke av at telefonen ringer, men Louis tekst og telefonen kommer. Ja. Og snakket vi med han, og han måtte ringe her og ta her som han var stått. Ja. Tror at han har hørt, han korte, jeg vet ikke om det var postbil eller hva det var, og luktene som sånt bil som har kort, firmabil som har kort det. Og han har lust etter lintene. Ja. Medan han kort. Og her har jeg så tala, og det var en endersending. Ja. Og det var en endersending som jeg halte var enda halvt andre gammel. Ja. Men til året, til løtene, rakte så i hjertet John, han måtte køyre inn til søyene. Så han blev så filter. Ja. Han blev så filter av hele andan. Og han hadde ikke opplevd det før. Og han fikk litt kort hvor jeg Men som han sitter her bare, og fullkomlig ui seg filtlinsene, så måtte han få ringe. Og han ringte til sine viner og fortalte hva det hendt. Ja. Og så han lyder å ringe til viner, så ringer han til moen, og jeg var tyvärr i opptidgen akkurat til løtene, men Louis hälsade mig så från och när jag sett det efter ett år sedan så möttes vi under sin inte själv som omstånd ästen men han fortalte mig allt det efter det. Och kvart det här alltså det här som så inte vi med att göra. Nej. Alltså man hade här en endersändning som inte en gång visste jag blev endersänd men år själv. Här är såna krafter. Jag vet att nu sitter vi här samma med Anja ästen hon vet att det Og det tog hon eisen så øyen etter at lese året opp, at hun vet at det har kraft i seg selv. Så altså, det her er øyla størst. Og det så akkurat det her, at henne deg skulle høre rødt godt sånne. Da mener han ikke vi tar som ligger grøvene, her åren til, da mener han vi mennesker som enn ikke kommet å kjenne Jesus, og har tidlig måte bådskapen om han. Og kjenne til at det outliv. Det er ikke bare teori, eller pene tanker, eller gå år, og det sånn alt godt om det, men dette året, det har kraft til å gjøre liv inn i okken. Og det har givet liv inn i okken. Det er til og med, og Anja som sitter her sammen med okkene. Og det gjør det samme for kvant han som høyrer et året. Og det vil så si at høyre, jeg minnes som smadronker at ta i utvars og les vevetøyntene og for i holdt vi hatrust og latrust og alt mulig så at altså, jeg hørte akkurat være her men jeg koblet helt ord jeg hørte ikke og så kan det ofte være til oss mennesker at vi høyre året det kan være å møte eller godstannast eller i omkring mile altså et eller annet et eller vi leser og vi hører at ikke vi har hørt så ofte at det skjøvende om Jesus har hørt så ofte at hun fer bare beint fra vi men så knapplige så hender det og til at alt dreier seg om ja og på øymatta så tar jeg til å lese Gamle Testamentet så sagt for øysene at det her være fremme som Daniel tar han lover god til her han finner kjent av lønterdømene åpenbærer om nottene, og han er en sjøvn om nottene. Og Daniel lover i god til himmelen, sa han. Og han tok lov å si, lover være navn gods fra æve til æve, til vorstavlen og styrken har hånden til. Han omskifter tøyer og stunder, rekker konger fra valten og setter konger til valgt. Han gjør henne vis og vorstav, men vet jo vet. Han åpenberer his djupa og lanta. Han kjenner det som myskren og ned, og til han bor ljøse. Og så sier han personlig, vi god, tær god fedra møyna, takkje, og lov jeg, til to hever givet mer vorstav og styrke, og to hever kunngjort mer til, og vi vet bau til til det som konger vil de hava vita, hever du kunngjort okk. Daniel får nå til Arjok. Og så får Arjok inn til kongen, og han får skånslig inn, og sier, jeg har i middelen her løyte, urgjort av funnet mann, vi kan tøye kongen og dreime. Kongen tar glare og sier,
spurte Daniel, som jeg finner navnet Belshazzar, «Erst to fører fire å si mer dreimen, og jeg har haft og tog han». Og så det svære til Daniel. Ja. Det akkurat det samme som vi snakker om i Johanne. Daniel svære kongen om. Han lønter det om at konkurren vil hava å vite, og konkurren vil hava å vite. Det ikke vursmann, andamenere, spamenn, støttnetøyere, førefyrige, kunnskjere av kongen. Men god i himmelen, som åpenberer lønter det om og han har kunnskjørt Nebukadneser, konge til, og i hentet skala sørst og døv. Hetta var dreimeren, og hetta var sjøvnar og i framtiden til kom og leve tøyen. Og så sier han noen alt. Ja. Sier hun noen alt. Han serverer dreimer fyra. Ja. Ja. Og konkur må hava ja. Nebukadneser, han var ikke hva som helst, han. Han bare være menneske, han en ødevald, han. Og han sier vi kongen, og i vers 1, kongen, du sast og sjøen tøyne større mynd. Og så kunne senda myndet så ut. Hva det var gjort det av høtte og bøynene, og medan du hukte, var støyne rive leiser. Tog ikke vi hånden, og han rakte mynten av føttene, som var av hjerten og løyre, og såra i tøyre. Og alt dette såra i såntere. Og dette nettopp det som han vil se et eller annet. Og så utlegger han noen dreimen, og forklarer han hvordan størst han sa av alt vi er. Men det skulle også enda, og så sier han til at et annet kommer, og så kommer et annet. Og så til enden så det her som hjerten og løyer. Og det var størst, men vakt. Så jeg tror jeg tattner våre løyer og føttene blandet vi hjertene. Og tar man det leser etter jøkkenen, så sørst det til at han sier, og at taimon døvun og jesu konkar og skal god himmelsens grunta rujtje, som i allar æver skal være, som ikke i allar æver skal være lagt i øye, og hetta rujtje skal onkar ærare kjøv være givet i henter. Det skal såre øtline rujtjene og få koma taimon, men kjolt skal det standa fast i allar æver. Altså, det utrolig kvært, og dette ligger fremme det, og i tøyen alt dette god. Ja, også nå i tøy mørke tøy her. Tar var jo fengar her og alt dette her. Og så tar jeg til å komme langt ned, så vil konkurren gjøre noen alt dette her, og han gjør noen rikvevis, og han gjør det Daniel til større mann, han gav noen gaver, nekvar og større, og sette han til herre iver ødlom landsforsten Babel, og til haksta firestårmann, allra vusmann og Babel. Men så Daniel her, han sørste verset, ja. Men vite at Daniel ber han om til, sette konkurren Sadrak, Mesek og Abednego, det var nøvnlige av tog malene, at styra landsparten om Babel, Daniel sjálfur verande ved her kongsens. Altså, du helmar og jeg som mannen at hvordan ivergiven han god i ødel. Og omkanten for han opp fra at halda seg verande. Det som så blir signar vi her. Ja. I Jøkken Daniel og vimmenn. Ja. Det var av forsmatch av så rujtjen som ja, akkurat. Som ikke givet noen tjau. Nei, nettopp, ja. Og dette her så det samme rujtje. Det var det som jeg tenkte på Janne, de to, for å se om det rujtje. Ja. Som vitere av, og som vitere oj, ja. Og ofta hørte jeg da jeg var yngre, at det var sagt at han eldre, at det så torsførst her og i tøyen her alt, men det øvått at
att du var för ögnas vi att du är främmande här. Du har ju hessen heimetid. Borgarskap då inne i himlen. Och här vant att du var som frälsare än Jesus. Och han skal omskapa ett av virelösa lika mockare och göra det lukt sån och dårta likam. Ja. Efter det är som kraft alltså, som viskar i och. Och ta inte så hoxar de här hur är det inte kraft? Så är det Guds kraft till frälsning för kvantan som tror. Guds kraft till frälsning för kvantan som tror. Och till värant. Det är inte avtäckande. Nej. Och det är heller inte mer eller minne. Det kan inte vara mer, det kan inte vara minne. Det är Guds kraft. Och hon gör det, Gud gör det som han vill. Och ofta tätar jag också om hur så god viskar. Ja, så kommer det till elendigheten i livet med. Skal jag som är så elendigur, är och Jesu kraft? Ja, säger han med Paulus. Da han har haft sessionen til at han var riktig inn i 3 himmel. Han hørte det som ikke mennesker løftet til alle. Og han sier han visste ikke om han var like av noen 8-4. Det visste godt. Han gav domen opp til godt. Og så tar han så finnes jeg hjørne i atter, at han har alt det der. Så kommer ikke Satan her og slærer han. Jeg måtte han ved å slå han, så han ikke skal gjøre seg større av sånn høve åpenbering. Akkurat, ja. Og han byr Herren om å teke det fra seg, trutja fere. Og Herren sier, hva er jeg for nøy? Tog, hva sier han? Nei, jeg må inn, jeg tar noe mye. Akkurat. Ja. Nei, jeg må inn. Og kraft må inn, være fullkomne vargløyga. Ja. Det er hatt det særlig å huske om mina vekk nå i det. Hvordan elendig man i seg selv? Og det er pluss. Det er ikke alltid applaus, sa. Og jeg finner det også i så nekvån av til konsisjonen, som lort akkurat nå, eller hitja. Ja, vet er det så elendig, altså, vi kom nå annet. Og Herren sier, ta er det fineste artan. Det kom på plass, faktisk. Ja. Og åren at det her så åpenberingen har Paulus skrivet om at det her, at hvordan han ferdig i jøkken, han sier vi det tryggvandet her i Korint i 11. kapitlet. Jeg tror at det kan vi øyne mannene, for jeg løyer Kristus frem en røyna mått. Men jeg retter for at han så armeren der i Evo, det var en rævlig spittel han kom vi. Så skulle hoksene til å spittlast, og ventas fra det øynfallet troskap med Kristus. Og så får han forklare at han kommer inn og prater om en annan Kristus, ja, så går det ikke til det. Eller for at en annan antal, så går det ikke til det. Og så får han gjøre noen alt det han er ferdig gjøre noen, lykke 9 til vers 28 til her løy. Da han sier at at øtlån her, så har vi det som kvantet gjør meg ofri. Omsorgen for det. Ötlån samkommen. Hvor er vajkur, sier han? Ever vajkur. Hatt det han vajkur. At en annan er vajkur. To er vajk, eller vajkur. Ever vajkur. Og hvis en annan får avstøyt, da brenner du mer. Det vil si, hvis en øynløsende Kristus er så sammansetter, at ønsken er sterskere enn den vajkast. Og i seg selv. Men alt er vi ut og styrke, som er det Guds kraft og frels. Ja. Det er akkurat det. Og så legger han at jeg skal røse meg, så skal jeg røse meg av Heson. Jeg legger ikke hatt år jeg trenger alvor. Så skal jeg røse meg av, og så tar jeg ofte til jeg sier det selv med meg selv. Heson var ikke klokka min. Til at jeg 2 års vajkur, så er vajkur. Du sier ikke vekna med, men vekna Herren og med. Så løs teker han seg av oss. Ja. Og for okkon, og okra vajkløyka, er gautakka til at vi er sterske i hånd. Jeg tog ikke forklare det. Nei. Og så legger han at Arne Jess vi har tås om at det er.
Och Arna för att ta som är så väldigt åpenbäringar han fick. Riktren 3 i himmel. Hörde det som inte människor löfte att tala och vad han sa att jag snackade en station. Så säger han, och han ändrat det så verkligt att det är avsnitt i här. Jag brukar ofta i åren som det gamla brukte avsnitt. Och så flänner jag att man själv och nattarna. Ikke han säger i 17 breven till Korint och vers 11. Den kommer helt här nere i kapitlet, ja. Ja, skal det rosa mer, så skal det rosa mer av vojklöka min. Och så øynesett av god og fægir Herre okra Jesu Krist, som signaver i alla ræver, vojt at det likvi ikke. At det en så sterk verløy at det vojkor. At det kan ikke være arves. Det må være her. Det må være her, og det ja. Det fer faktisk helt atter ta upprunalige tøyene det her. Ja. Ta i menneska skulle bygge seg tårn til himmel. Så. Ja. Ta det framleidende til tielsteinen, som var så sterskere. Men han var menneska framleider. Ja. Han var ikke ta verilige steinere. Ja. Och som nu läste du nej vad som läste här i Daniel men om man här steinen så var det rivaläser och som knust till alla hinner rutchen och det här till steinen chat hem som skulle bygga det blev en symbol och på en avfärdlig mänsklig styrka men materialet det var människaskap men Gud han vill tjäna det han tar en kapping i mittlen styrkene til menneskene. Ja. Og til gode, ja. Og det blir slags til til åkken det. Vi altså, ikke kan nokte åkken. God kan heller ikke nokte åkken at vi er sterk og egnar styrkene. Det er bare det at velger vi til styrkene. Ja, men så får det ikke lov til Guds styrke. Daniel var en video med oversikt eisende av naturen. Altså, han var intelligente personer, ja. Og han kunde ha rönt, hvis det skulle være det her, at bruke sin egne styrke, sitt egna vit og sin egna intelligens til å røyne forklare hva det her for noe, og kanskje være årkring nok til at lokke kong borste fra tankene og slå drepe alle som vismennere. Men her er det ikke en åpenbering. Nei, ikke en åpenbering, men det som er her med avren gjør det rett. Ja. Det var at i ødlån egna så lei han seg inn under goda. Og som du leser her, så klart og tydelig, altså, at han erkjente fullt og helt. At det finnes ikke mennesker som kan innehalte han til her visdom, og dette vet jeg, men godgjøver. Og tog standa vid eisen vi tog vel det er for at ta vid veik så det sterska. Tog i veiklega ver hansara styrke fullkomna. Men til, frastingen at Iver var at han veiklegan. Ja. At han hatt at jeg alltid hatt det i min tilstand. Ja, eisen det, ja. Men at det kan ikke gjøre med mine støv og i Kristus. Skjønner du? Nei. Så vi vet at som trykker Jesus sett og i en himmelsk høyme vi hånd. Og til akkurat støva, og her nere kan det være imensir tilstander, som du nevnte alle mannen og i bilen, som fyllst av hele antan og måtte rinja for at ikke var en lot å gis ned, som han nå funnet eller finnes. Han släppte sig själv alltså. Ja. Han skammar sig inte via rinja. Fortälja till. Han kunde släppa vara. Och det har vi ofta hört, jag ser ofta, jag har hört ofta för att människor som var så glädjande till nu såg det till att jag hörde Jesus till vid trygg. Var född av Nutjon och som Nicodemus sa. Jag tänkte fortalt det. Så blev det en negativ reaktion. Det blev så överklart.
Då detta säger inte tar man näka som du har fortalt av fyr. Då det heter inte upplevt det. Alltså det kände det inte. Och det är ju till att kolla dig eller slå mot den i då. Som säger. Men det var lika värde för det. Ja. Och ofta är det öjliga torsk först att komma till människor som höjder herran och tid, som öjnaför ordentliga vård och som man säger, vi är på det, alltså ordentliga vård, glädje och god, ja. Så glädjen i herran var det styrst. Glädjen var väck, och det följde det som det åt ångast styrst. Så glädjen var väck. Och ofta vet vi till att Godrinkjesen har med, han arbetar nettopp på att det som är kältan till styrkorna. Alltså det är glädjen. Det glädjen i herran och är styrketikkare. Ja. Ikke glädjen, men glädje och i herran är styrketikkare. Och jag vill glädja det gode. Alltså det är bara tacknämlighet. Det är en tillstånd och i tacksamhet till herran. Akkurat, ja. Och så får vi nio i nacken och tog att vi tar varit här och tar känslor om oss själva. Vi är så skuffade av oss själva. Vi tror inte att detta kunde hända mer. Att det är för att huxa så lös. Att det är för att säga så lös. Att det är för att vara så lös. Och nu har han lastet inne och i den egna gatt. Och tror inte som kan lösa det utan till. Hick. Han säger här i Hebreerbrevet 12 och den har helt fram om Jesus som för glädjena och i fyra honom la tålen la av krosset och leje anke och i vannärerna och sitter nu vid högra hand Guds. Ja, också om han som tålen över båret jag synder har sagt om sådana emot. Så tidigt för att trött och motlös och i salen tycka. En av det inte just måste till blåve och i bara det jag tycker om att synden. Och det har glömt av människorna som talar vi tycker som vi sinne. Det är inte motfattligt att Herren letar detta hämta till. Det är för jag röjna till, för att visa till att du är den samme i motgång och vikgång. Och till det som jag säger i Janne till början, att han den uppfostranden, hon är gott värd. Jag må ju det tacka henne för det hälsa uppfostrandena från ödlen som anko, kvinnor och mannen som var runt om mig. Jag börjar vi. Så jag visste det att inte akkurat som tryggva, är inte bara tryggva. Det är inte loja för en annans hansara skuld. Alltså det ligger så nekv och Jesu ner att vara godsbad. Att tryggven ska röjnas. Tog att det ska suttjast av det är som och lika mycket kvar omståndar är inte okon eller kvar tillståndaren är. Det ja, och till landar man ligger så bara ojes ner att det är han som bor i okon. Ja. Och han inte att släppa fram att kvar affär det är det lägger och det är alltså kvar gång detta fyrs på. Ja, kvar gång ja nettopp. Ja, kvar gång det fyrs. Detta gång fyrs innan i okon själva. Och han är inte längre väck än som så att han bor i görsten och som tryckva. Og han ønsker at vi søker ham. Yeah. Han har sagt okkon, han har funnet okkon, og nå lever vi livet sammen med honom. Men i hese livet så ønsker han i ødlom tøy som vi møter. At vi så søker ham. Og lete hans visdom, og hans nøye, vi hele andan slipper å fylle okra sal, okra skinne. Ja. Og her standa vi ødløyka. Ja. Det är lika mycket hur så hemmen rocknar och han rocknar och som verande klok eller som dalar eller kväta. Här standa vi att lika to vi det att lika veik och jag själv men vi det är all som styrke i Herren. Och det akkurat det som Paul nämnde är glädje i Herren. Det är styrke och. Då här är nu länta. Jag håller vid det kommer till länta. Att här är Daniel ett fantastiskt företag. Ja. Han var ångkant i råaleis. Så han sökte alltid Herre. Ja. Bäget har kom och här.
Og Nebukadnesar kravde at Israel skulle få maten som han ordnade. Og hesten her tjänaren som omsett. Daniel sier igen, kunde vi inte bara äta den vanliga kalmete som vi tar vete. Ja, så får konkurna switcha till att det är saltnar i en hinner och så får jag äta om i med. Alltså. Ja, pröva att toucha det här. Ja. Och så andra kapitel. Bushmänner alla Israel som skulle tynas. Och Daniel vid Taimon och vemmänner. Ja, men han säger något vitt i år vid Arjok. Så får han bara in till kongen. Och allt det här dreper bushmänner. Han kunde säga vid kong till han kom in. Dreper bushmänner. Det är det första han säger. Och att vi talar störst till mig. Er du så omsorgsfull for alle mennesker, lukka mye hva det tekkes vi, lukka mye hva det og ikke er. Det er så veldig, veldig lære. Og så tar jeg så hin konger kom til, vi satte kapitlet, og ta tar finne på at det her, at han må fette Daniel. Ja. Så man gjør ett eller annat som gjør at kongen kan skriva under en lov, at Daniel får i lovbøle, ja, hvis han har det. Jo. Og nu har det for länkor. Og så sagt det til Darius, og Daniel til han sa til oppslaget at nu skulle alt tilbe kongen. Han får inn, og han får åpne i vinter og tar lurt og han vände sig till Herren i bön som han var vän. Fältet där han, ja. Det sa så ut. Han kom livet inte upp att det gjorde. Lev på det. Darius la i anveckren hela natt. Också där till. Och jag ser ofta med mig själv. Hatt ursligt jag älskar Herren här. Till han och honom. Och vad svär att det är. Han väljer så som han vill. Ja. Alltså så då som Lojing Paula så satt ut människan säger som du har nämnt ja. Ja. Alltså det var fullkommen Lojing för Daniel. Ja. Att söka Herren. Men han höll fast. Ja. Och han ledde Herren. Ja. Och Herren bjärgade honom bort ur ödlens nere. Och till att säga ta allt kom till allt då, så var ingen Lojing. Så var bara en avfärdelig dördargering av tog som god ger ui människor. Och vi människor. Och trygt. Ja, och trygt. Vem männen som inte vill ta, tillbe sig vält, ja. Mynterna. Ja. Alltså, vad sa han in i elden? Fyra män. En så luktes människa sina. Ja, han minner också när han. Han säger han luktes. Kan han säger han luktes vad det är inte människa sina luktes då? Kulta sin. Ja. Akkurat. Och det är så akkurat det. Ja. Guds sonen då som är kommit till och människor. Ja, Daniel, tack för det. Ja, tackligt. Ja. Nu förstår jag bia och tacka. Ja. Fär i Jesu namn så tackar vi därför hesa löta. Herre, vi tackar därför tutt eviga, underfulla, livande, gerande år. Herre, vi kunde alltid tacka dig nok för att tutt år kom och akkara lei. Tutt år som har fullkomliga, inte bara brøtt akkara liv, men som har givet akkara liv. Og her vi brøtt akkara liv. Og takk der for hver eneste ein som lustar. Bei her og Iktos som kanskje hørte i radio eisne. Herre er valgsiktig hver enkeltan. Så hører jeg tøyna rødt her. Og kjenner bare hvordan livet byrjar vi her. Og kanskje anker som kjenner etter livet, men jeg bare kom så fyrig at det blir så flakt alt her. Ja. Takk der for hette det samme løndemål. Til livet i okken. Og til elskar okken. Og til innskjer at litt okken opp og lei okken fram her. Hver eneste ein her. Og her takk der for at hvert eneste menneske er til favoritter her.
Du elskar å släppa av signa og leia fram her, og lytte opp her. Herre, vi vil signa land og folk okkara i tøyne og dyra bæra navn. Amen. Så var hesen parsten av Gjerstamal kommet enda, og verst det var Daniel Adol Jakobsen, og sammen med meg Paul Ferre. Og for å nevne til etter det, at begge hesen parsten og underfærende pastor kunne suttjast av Iktus-kanalene, eller YouTube-kanalen til Iktus. Og her kan så fylja vi ta en pastor som har vært i åren. Hesten her pastor vil eisen lagt ut settene. Takk for Jesper.